Hallå allihopa och välkomna till en ny video. Äntligen kör jag med den bra vinkeln som man egentligen ska göra. Känns nästan ovanligt. Men det här blir ju en ny storytime på ett nytt ställe. I köket jag sitter nu. Nära mikron sitter jag. Som jag. Yes, det här var mikron. Ni kan väl se. Här, jag ställer telefonen här. Ja, nu gör vi det. Ja, men det här blir en storytime om det är någonting som hände med min dator idag. För det var så här, innan jag skulle gå ut så var det så att jag laddade upp en video först. Sen var det så här att jag och pappa gick ut och handlade så här godis till Halloween nu och så Halloween-månaden. Så var det så här, när vi kom tillbaka och jag skulle bara sätta mig framför datorn så hade den dött och det var 30%, 28% innan jag skulle gå 30% eller typ. Och så trodde min pappa att jag hade läst fel, att det var 3%. Men det stod 30% och sen när vi kom tillbaka var det bara 0%. Och jag hade stängt ner skärmen. Jag hade absolut inte tagit upp den. Vet ni vad som hade hänt? Vet ni vad som hade hänt då? Och sen var det så här, att jag behövt starta om lite, att det var lite uppdatering och sånt. Kommentera om ni vet vad som hade hänt. Att det var 30% och sen stänger man ner. Och så är man borta i 40-30 minuter. Och så har man 0%. Hur funkar det? Det är skitkonstigt. Det är jättekonstigt är det ju. Och sen var det 0% i några minuter. Så. Ja, förlåt för ljudet. Så. Ja. Det är konstigt. Det här är min dator. Yes. Så. Ja. Det var det jag ville berätta och kommentera om ni har varit med om något konstigt med er dator. Om ni nu har en dator. Jag vet inte. Så säg gilla, kommentera, prenumerera, kommentera om ni vill att jag ska berätta något mer som har hänt. Så blir jag glad. Om ni vill att jag ska berätta något mer. Så vill säga gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan. Så missar ni aldrig nästa video. Tack för mig. Hej då.